för fjärde omgången i Superettan. Tifo Bajen-Brage ställer upp med följande laguppställning. Nummer 3, lagkapten Niklas Forslund. Målvakt nummer 100, Gerard Andersson. Nummer 5, Vyacheslav Jevtusjenko. Nummer 7, Johan Eklund. Nummer 8, Tobias Johansson. Nummer 9, Johan Persson. Nummer 10, Daniel Åkervall. Nummer 16, Magnus Tappert. Nummer 20, Robin Selin. Nummer 26, Mattias Wiklund. Och nummer 33, Niklas Sandberg. Brage tränas av Pelle Johansson. Heter Antti Kanerva från Olofstorp. Assisteras av Mikael Hallin och Patrik Klintberg. Fjärde domare heter Jonas Backlund. Återigen varmt välkomna till Söderstadion.